När vi träffar ungdomar, elever i utsatta områden, så ger de en helt annan bild än vad det media vill skriva fram. De pratar om solidaritet i skolan, stark vänskap, god kontakt med sina lärare. Skolan lyfts som en central del i deras liv. Jag har nu under fyra års tid jobbat i ett projekt som heter Obehöriga äga tillträde, där vi intervjuar elever i skolor i utsatta områden i Göteborg om hur de ser på skolan, hur de ser på sin framtid, hur de ser på lärande, hur de ser på platsen där de bor. Många av eleverna pratar om att andra ser dem som dåliga, mindre begåvade, kids. Vi kan se på helt alternativa bilder egentligen. Att De här eleverna är kunniga, de är väldigt engagerade, motiverade, de vill mycket. Sen klarar de inte alltid betygen. Klart att det finns problem med de här stadsdelarna i form av kriminalitet. Men det vi kan se i vår forskning, det är att en, en stor andel av eleverna, och inte minst pojkarna, de vill satsa på skolan, tycker skolan är viktig och ser skolan som någon slags frizon.